Högt spel i Las Vegas. Ska Sverige dra en vinstlott till fotbolls-VM? Arkan heter den här mannen. Efterlyst av Interpol är han. Och här röstar han in sig i det serbiska parlamentet. Nu står det en bit Berlinmur mitt i Stockholm. Och snart får vi se en av 90-talets stora stjärnor i ett 100-årigt kvinnodrama. God afton. Förhandlingarna mellan PLO och den israeliska regeringsdelegation som leds av utrikesminister Shimon Peres har fortsatt idag under stort hemlighetsmakeri i Oslo. Syftet med de här samtalen är att bryta det dödläge som uppstod när Israel inte inledde tillbakadragandet av soldater från Gaza och Jeriko vid den tidpunkt som hade överenskommits, alltså den 13 december. Från det hemlighetsfulla Oslo rapporteras viss optimism, men i Gaza är tecknen på att allt riskerar att förbli vid det gamla desto mer offentliga. Stenkastande palestinier fängslas, som vanligt, och förtvivlade anhöriga protesterar, som vanligt. Förgäves, som vanligt. Men kanske det åtminstone kan bli slut på bråken mellan rivaliserande grupper av palestinier. För idag har Fatah som är för avtalet och PFLP som är emot enats om att sluta slåss mot varandra. Ett annat positivt tecken är att Israel idag började frige en del av de 197 deporterade palestinier som för en vecka sedan tilläts återvända från södra Libanon. Bilderna här är tagna i smyg och visar deras fängelse nära Nablus på Västbanken. Men det viktigaste just nu är förstås de diplomatiska turerna och mötet i Oslo. Representanter för den israeliska regeringen visade stor enighet i frågan efter ett sammanträde i morse. PLO, mainly Mr. Yasser Arafat, is talking about establishing a Palestinian state. And we are talking about transitional period and autonomy. This is two different scenarios. We are definitely determined upon everything that related with what we call security or guaranteeing security of us. Ändå hoppas båda parter på framsteg innan de lämnar Oslo imorgon. I think that when we have signed this agreement in Washington, it makes the possibilities of coming to a solution more open and more optimistic. Therefore, I believe that since we have signed this agreement, we should continue being optimist, and I believe that this meeting with so high officials will not end without positive result. Idag smällde den första bomben på Nordirland sedan de brittiska och irländska regeringarna kom överens om den nya politik som syftar till fred. Vem som ligger bakom det här attentatet, katolska eller protestantiska grupper, det vet man inte. Tre barn och en vuxen skadades när den kraftiga sprängladdningen exploderade och bland annat åstadkom förstörelse och förödelse i en skola i utkanterna av Londonderry. I 72 timmar under de tre juldagarna råder eldupphör mellan Nordirlands väpnade antagonister. Det har både IRA och de protestantiska kampgrupperna lovat. Och debatten kring den avsiktsförklaring om fred som den brittiska och irländska regeringen kom överens om för fyra dagar sedan, den rasar nu i alla läger. Och det är denna debatt som våra utsända har fångat i Irland och Nordirland, där mötte de både hopp och skepsis. Katolikerna kallar denna stad i nordvästra hörnet av Nordirland för Derry, men för protestanterna är det Londonderry. Och vi som betraktare får använda det diplomatiska namnet Londonderry/Derry. En flod klyver stan mitt i tu och håller protestanter och katoliker strängt åtskilda. Det är här, utanför Belfast, som många menar att fredsplanen måste accepteras för att bli verklighet. Här kan ingen missa signalerna från de unionistiska protestanterna att det är England som gäller i deras kvarter. Men på en protestantisk pub i området är man besviken på britterna. There has been no peace declaration by any person that counts. You have two governments negotiating behind closed doors with various sections of Ulster politicians, a deal that affects, could possibly affect my future and my children's future. And I take great exception that this is done without consultation with myself and my fellow countrymen. Well, I'm, to be honest, from the Protestant community, and again, I'm not political in no means I'm not, but at the same time you wouldn't like to think that because the IRA has been violent all these years and people have had to live with that,
but because they have bombed and whatever, that now they're going to get what they want. What's the greatest offence with the peace deal? For the British Prime Minister to turn around and say that he'll speak to Sinn Féin within 3 months of the Provisional IRA leaving down their arms. They have no intention whatsoever of ever leaving down their arms. Många här i Nordirland uppfattar fredsdeklarationen som både tunn och förvirrande. Vad alla tycks utläsa ur den är dock att den är början på början på början på ett förenat Irland. Några kilometer från Londonderry, Derry går gränsen. Gränsen mellan katolikernas Irland och konflikternas Nordirland. På andra sidan gränsen i republiken Irland ser man avvaktande vad som händer i norr och tar inte ut någonting i förskott. You know, I think it's not natural to have our country divided. But I certainly want to see it through a peaceful means. No violence or no lives lost. Do you want to see a united Ireland? Not. Yes, I would like to see united Ireland, but not at the cost of one drop of blood. Not at that cost. No way. Tillbaka i Londonderry/Derry har mörkret fallit och jultomter och soldater trängs i julruschen på den katolska sidan av stan. Här väntar man på Sinn Féin och Gary Adams ställningstagande till fredsdeklarationen, men är tills dess skeptisk. I don't think it'll work. Why? Because the UVF and the IRA were going to just keep fighting to the world until they can get their own way. What do you think? Well, they fought up until now. So why are they going to stop? Everybody in Derry wants peace. Everybody in Northern Ireland wants peace. But you get the likes of Ian Paisley. He always objects to everything that's been offered to him. He doesn't want peace. None of his kin want peace. And that's the way it's always going to be. Nej, inte ens jultomten här i Londonderry/Derry är riktigt optimistisk när det gäller framtiden. Hela fotbollsvärldens blickar riktas nu ikväll mot Las Vegas för lottningen till 1994 års VM. Men där i värdlandet USA har man inte lika höga tankar om den här sporten som om världen. Den här turneringen är kanske sista chansen för europeisk fotboll att erövra Nordamerika. Vi kommer till Amerika. Så hälsas fotbollen till USA, till spel- och showstaden Las Vegas. Här avgörs VM-lottningen om någon timme. Ett televiserat jättespektakel för 600 miljoner människor. Men väldigt få tittare är amerikaner. I Las Vegas har i helgen invigningen av världens största hotell och kasino fått mycket mer uppmärksamhet än vad VM-lottningen har fått. Allt det här illustrerar fotbolls-VMs dilemma i ett nötskal. Världens ledande nation är värd för världens största idrottsfest, men få, om ens några amerikaner, är intresserade. Soccer? We don't have it in San Antonio. That's where we're from. What sport do you prefer? Football, basketball, baseball. American football. Correct. I think some of the children play it in school now. Do you like it? I don't understand the game. I probably would if I understood it. De amerikanska arrangörerna står inför ett jättelikt pedagogiskt problem. Hur lär man amerikaner tycka om fotboll? Hur skapar man ett behov av fotboll på bara ett halvår? Hur man gör det som man är världsbäst på, man marknadsför. Fotbollen ska säljas till amerikanen, bokstavligen talat, med hjälp av allehanda kommersiella produkter. We hope that come, you know, April, May of next year, when everybody's marketing programs kick in, that, you know, people are going to say, hey, this is bigger than we thought it was. And maybe soccer is a much more exciting sport, and we should really maybe start to follow it. You know, it's going to be the best soccer they can see. So if they don't like it now, they're never going to like it. Om man skapar ett jippo och en show, det är ingen tillfällighet att VM-lottningen avgörs i Las Vegas. How much would I gamble on the Swedish team? I don't know. Let's see. The Swedish team, they're pretty good. What's their rating in the World Cup? Fotbolls-VM i USA handlar mer än någonting annat om en krass ekonomisk marknadsföring av ett koncept, konceptet fotboll. Det här är USAs största, men förmodligen också sista chans att försöka etablera världssporten i världens största ekonomi. Lyckas det inte den här gången så är det frågan om amerikanerna någonsin kommer att lära sig att älska fotboll. Folke Rydén och Bosse Sand i Las Vegas. En svensk seger, en hypotetisk svensk seger i VM, skulle ge 25 gånger pengarna om man satsar i Las Vegas idag. Och den här lottningen direktsänds från Caesars Palace i Las Vegas här i TV2 klockan 21.
Det blev nya svenska framgångar i den alpina världskuppen idag. Fredrik Nyberg blev sexa i storslalom i Altabadja, men strået vassare var ändå damerna. Här är vi i slalompisten i Sant Anton. För visserligen så var det en schweiziska som vann, Vreni Schneider. Men Pernilla Wiberg här i slutet av andra åket blev tvåa. Och med den placeringen så leder Pernilla slalomkuppen och går upp till andra plats i den sammanlagda alpina världskuppen. Och sen gör också Kristina Andersson ett storstilat andra åk som ger henne tredjeplatsen i dagens tävling. En stor dag alltså för de svenska damerna. Och det där stärker Sveriges hopp inför de alpina tävlingarna i vinter-OS i Lillehammer. Det är mindre än 2 månader dit. För 10 år sedan så gick vinter-OS i dåvarande Jugoslavien i det nu krigshärjade Sarajevo. Bland det första vi gjorde när vi kom till Sarajevo var att besöka det som varit stans största idrottsfält, det här. Det vi fann var gamla fotbollsplaner som idag fungerar som kyrkogård. Existerar verkligen någon idrott i dagens Sarajevo och har det någon betydelse? Det här är vår berättelse om idrottens roll i en belägrad stad. De nya kyrkogårdarna ligger i direkt anslutning till det som var det största idrottsområdet under OS 84, Zetra. Idag används ingen av anläggningarna för idrott. Skridskovalen är alldeles för lättillgänglig för krypskyttar. Ishallen är förstörd och används av FN. Och huvudarenan, den invigningen hölls, där förvarar idag den bosniska armén sina vapen. Ett längre reportage om idrottens villkor i det som en gång var Jugoslavien, liksom söndagens övriga sportnyheter, kan ni se här i TV2 klockan 20.30 i Sportspegeln. Serbien har gått till val idag och den stora frågan är vad som ska ske med socialisterna. Det är alltså det nya namnet på kommunistpartiet, ledda av presidenten Slobodan Milosevic. Hans presidentpost står inte på spel, men väl hans maktdominans. Ska nu en svag och splittrad opposition kunna skaka hans tron? Det är på den serbiska landsbygden som det regerande socialistpartiet har sitt starkaste stöd. Och det är också här som de katastrofala ekonomiska förhållandena just nu märks minst. Med egna jordbruk är det lättare att klara försörjningen än inne i de stora städerna. Oppositionen har också de senaste valen fått flest röster i Belgrad och andra storstäder. Missnöjet med socialistregimen här är uppenbart, vilket märktes också idag när en del av Belgradborna berättade vad de röstat på. Može za Džinđića, za Depos. Za Depos. And why? Zbog čega? Pa zato što nam on nudi promene, demokratiju i uopšte bolji život. Valkoalitionen Depos är socialisternas argaste kritiker i valet. De 4 partierna i alliansen väntas gå starkt framåt. Och framåt går förmodligen också extremnationalisten Arkan, eller Seliko Rasnatovic som han heter. Arkan, som är efterlyst för mord och bankrån och utpekad som krigsförbrytare, har själv stora förhoppningar. Well, I expect to go to the parliament. To get some seat. How many seats? More than 10. Under hela valkampanjen har Arkan och hans parti upprepat det enkla budskapet att Serbien ska bli stort igen. Att ge tillbaka erövrat land i Bosnien i utbyte mot fred är för Arkan och hans partikamrater fullständigt omöjligt. Efter valet idag är det troligt att Arkans nationalistparti övertar rollen som stödparti till de regerande socialisterna. Rollen övertas från Vojislav Šešelj, vars radikala parti inte längre vill räknas in i regeringsunderlaget. Egen majoritet får av allt att döma inte president Milosevic socialistparti. Socialisterna, som effektivt kontrollerar nyhetsförmedlingen i Serbien via statliga TV:n, räknar dock med att de internationella sanktionerna gynnar partiet. Well, it's maybe sounds like a joke, but it is close to the truth, but not because of the sanctions of course, but because of our resistance to the wrong policy towards our nation.
Om bara en liten stund stänger vallokalerna här i Serbien. Delar av resultatet presenteras sen under kvällen och morgondagen. Slutresultatet dröjer. Det kommer först på onsdag. Det här är Lars Adaktusson för Rapport i Belgrad. I Bretagne i nordvästra Frankrike har myndigheterna idag stängt av delar av kusten sedan en last med sprängladdningar och fyrverkeripjäser har flyttit i land där. Hittills har omkring 500 pjäser hittats och förmodligen kommer lasten från ett fraktfartyg som sjönk i en storm i förra veckan, säger de lokala myndigheterna. Ett jordskred i nordvästra Colombia befaras ha krävt upp till 60 döda. Det var det lilla samhället Dabeiba som begravdes i lera efter häftiga regn i området. Förutom bostadshusen förstördes också ett ålderdomshem och en bro. Räddningsmanskap söker fortfarande efter överlevande i ruinerna. En svensk som har gripits av polis i Etiopiens huvudstad Addis Abeba sitter fortfarande kvar i häktet. Personal vid den svenska ambassaden har därför vänt sig till det etiopiska utrikesdepartementet med en begäran om hjälp. Den gripne är svensk medborgare, han är född i Etiopien och han besöker Addis Abeba för att delta i en fredskonferens. Inför det svenska valåret 1994 har Socialdemokraterna ett stabilt övertag i väljarkåren, men valet kan mycket väl avgöras av och om småpartierna åker ut ur riksdagen. Det visar årets sista väljarbarometer från SIFO och opinionsinstitutet Skop. Vilket parti skulle ni kunna tänkas rösta på då, tror jag? Ja, utan tvekan så skulle jag rösta på Socialdemokraterna. Och då tror jag faktiskt att jag skulle satsa på Bildt igen. Ja, båda de två stora partierna har starkt stöd i opinionen. Socialdemokraterna får 47-49% i dagens två mätningar och låg faktiskt över 50 när Statistiska centralbyrån mätte i november. Carl Bildts moderater ligger kring eller över 20% sedan två år tillbaka och det är ungefär samma nivå som i valet 91. Och allt tyder på att både moderater och socialdemokrater kan behålla sin stabila ställning under nästa år. Spänningen kommer istället att koncentreras kring de partier som ligger kring nedflyttningsstrecket 4%. Och främst är det kristdemokrater, nydemokrater, vänsterpartiet och miljöpartiet. Alf Svensson tycker att hans parti har haft framgång med den kristna etiken i riksdagen. Och han hoppas på belöning både från väljarna och kanske också från andra makter för det. Miljöpartiet hoppas att Öresundsbron ska ge dem de extra tiondelar som fattas. Och en ledande vänsterpartist, han hoppas också. Det är viktigt att det finns en vänster när arbetarrörelsen sätter sig med regeringsansvar framöver. Att inte socialdemokratin återigen driver in i högersamverkan och marknadsliberalism på 80-talet. Och jag är övertygad om att det finns en roll för oss att fylla. Det är därför jag jobbar. Allt fler europeiska företag anställer nu arbetskraft från ett annat europeiskt land, visar en brittisk undersökning. Framförallt är det ungdomar som får jobb i utlandet och efter årsskiftet så ökar också svenskarnas möjligheter att arbeta och studera på andra håll i Europa tack vare EES-avtalet. Visst rörde svensken på sig också tidigare. Som Niklas Moes mammas gammelmormor som åkte till Amerika för att jobba. Men när släkten nu blickar ut över vardagsrummet så ser de en ung man som har helt andra möjligheter att fritt röra sig, arbeta och studera i Europa och drömmer om det. Jag skulle väldigt, väldigt, väldigt gärna vilja bo i en europeisk huvudstad. Där... Det gör du väl i Stockholm i och för sig? Jo, men på något sätt så har man ju alltid bott i Stockholm. Och det är ju en viss charm och mystik kanske att bo. Kanske 6 månader i Barcelona eller Milano eller... Det började med alla tågluffarresor. Precis som det anstår en man av hans generation född i slutet av 60-talet. Jag kunde nog alla huvudstäder när jag var 7 år, alla europeiska huvudstäder. Så det här har pågått under en 20 års tid ungefär. Hur har du drömt då? Ja, att få uppleva alla de här sakerna som man har läst om. Men nu har du upplevt grejerna och du nöjer dig inte riktigt med att bara ha sett dem, verkar det som. Nej, inte alls. Det är ju bara ett smakprov kan man säga. Som man vet, ja, något sånär i alla fall, var man skulle kunna tänka sig att bo. I dagarna blir Niklas Moe svensk civilekonom. Och nästa år tänker han utnyttja de möjligheter som EES-avtalet ger honom att studera i Europa. För att sen ge sig ut på den gemensamma europeiska arbetsmarknaden.
Jag tror att det finns stora möjligheter, men det kommer även vara svårt i och med att det är sådana kulturella skillnader. Så kommer det dröja säkerligen en 5-10 år innan alla länder accepterar den europeiska arbetsmarknaden som en gemensam marknad. Men en undersökning som det brittiska rekryteringsföretaget Barker har gjort visar att 2/3 av de tillfrågade brittiska, franska och spanska företagen redan har börjat att anställa personal från andra delar av Europa. Och av de som ännu inte börjat säger hälften att de räknar med att göra det de kommande åren. Och Niklas Moe tänker bli en av de som anställs. Om du vill vara förberedd, vilket man väldigt gärna vill, så måste du ju ta reda på mycket av informationen själv. Och då får man göra det genom att ringa till olika institut. Du har egentligen baserat din framtid, alltså planeringen av ditt framtida liv, åtminstone de kommande åren, på den information du har fått. Det låter väl rationellt på något sätt. Jo, man måste ju vara rationell. Det går inte på något annat sätt. Ju mer information du har, desto större är ju möjligheten att du lyckas förverkliga de här målen som man sätter upp. Tror du att du kommer att göra det? Ja, absolut. En bit av den famösa och numera rivna Berlinmuren har idag satts upp på Skeppsholmen i Stockholm. Ett tack från vuxna Berlinbarn inom citationstecken för alla somrar som de har fått tillbringa här i Sverige. Dorian och Karsten, två bröder i en syskonskara på 5, växte upp med en ensamstående mamma under påvra förhållanden i det dåvarande Västberlin. På grund av familjens ekonomi, 11,5 mil taggtråd och 4,5 mil mur, var sannolikheten liten att de någonsin skulle förlämna staden som barn. Men tack vare Berlinbarnhjälpen fick de mellan 5 och 18 års ålder tillbringa sina skollov i Sverige. Något som betytt mycket för Karsten och Dorian. Jag fick mycket kärlek, en trygghet och jag hade möjligheten att ha en underbar sommarlov eller jullov i Sverige. Och många, många fina kontakter. Jag har många kompisar nu här och jag har till och med 4 föräldrar och det är ganska mycket. Grundare av Berlinbarnhjälpen är Arne Singmyr. Han arbetade som hjälparbetare efter andra världskriget i det dåvarande Västberlin. Hela stan låg ju då i ruiner och jag upplevde nästan hur barnen sprang om benen på en, som man kände en rysande känsla, och man bara kände barnen behöver komma ut ur den här stenöknen. Det var första känslan och jag var ung då. 40 år har gått sedan dess och närmare 30 000 barn från Berlin har varit sommarbarn i Sverige. Och med en bit av Berlinmuren vill de nu tacka Sverige och sina svenska föräldrar. Vi tycker att murbiten är en jättebra gåva för att visa upp vilka möjligheter man har nu för tiden att riva ner murarna som finns i huvudet här och där. För att engagera sig i och hjälpa barn från utsatta länder tror Karsten kan vara viktigt även för den som hjälper. Vi tycker att det är den bästa vapen emot rasismen om folk när de är små kommer i kontakt med utlänningar. Ett förbryllande 100-årigt kvinnodrama är en av TV-julens stora satsningar. Det är Henrik Ibsens bild av ett konvenansäktenskap som spelas upp med en av årets mest prisade svenska skådespelerskor i titelrollen. Hedda Gabler, generalsdottern som förnekar personen och väljer vad som passar. Jag älskar henne. Jag tycker så. Jag känner hemskt mycket för henne nu. Hon håller i sitt liv krampaktigt, alltså hon försöker verkligen, hon kämpar en enorm kamp den här kvinnan. I själva repetitionsarbetet då, som under en inspelning, då är det absolut ingenting annat som rör sig i huvudet, utan då surrar bara. Och dina vänner säger, här kommer Hedda Gabler då? Nej, det gör de inte, för de träffar man inte då. Nej, då går man in under jorden, alltså när man har, då är man ingen social varelse direkt. Jag menar, vi lever ju nu i ett samhälle i stor kris och man pratar om biologin igen. Och jag menar, Hedda, problemet att inte vara behövd blir ju allt mer vanligt för allt fler idag, både män och kvinnor. Tillbaka till hemmet menar du? Tillbaka till hemmet, till arbetslösheten. Och Hedda Gabler spelas alltså på annandagen i kanal 1. Och förevedet vi har tid för en liten kort solskenshistoria kan vi kanske behöva. Det är Radio Jönköping som har berättat om 70-åringen som var ute med sin traktor.
Han halkade och så klämdes han fast och så blev han liggande i 18 timmar innan räddningen kom. Och då var han inte bara helt oskadd, han hade dessutom hållits varm, kylan till trots, eftersom traktorn hade gått på tomgång hela tiden. Vädret imorgon. Det blir lite kallare än idag, men inte mycket. I Götaland till exempel ligger dagstemperaturen mellan minus 1 och plus 3 grader. Och i Götaland kan det också bli någon snöby. Svealand och södra Norrland får en temperatur mellan minus 3 och plus 1 grad. Och där kan det också röra sig om lokala snöbyar, men det klarnar upp fram på dagen. Utom i Jämtlandsfjällen där snörisken dröjer kvar. I norra Norrland slutligen så kan temperaturen åtminstone längst i norr krypa ner till 10 minusgrader. Det blir halvklart till mulet i den sydvästra delen och det blir någon snöby i Jämtlandsfjällen. Mest mulet i nordost och lätta snöfall. I övermorgon, tisdag, så är det mest klart i hela landet utom i Norrlandsfjällen där det blir snö. Södra Sverige kan räkna med 0-5 minusgrader, norra Sverige med 5-10 grader minus och längst i norr 10-20 grader kallt. Och senare rapport ikväll klockan 23.00. På återseende då kanske.